Så, då ska vi köra igång med det andra seminariet, presentationen här på AFA Försäkrings frukostseminarium som handlar om arbetsmiljö och digitalisering. Och det här projektet heter IT-utveckling för hållbara arbetsplatser. Och det är Jörgen Johansson och Michel Thomsen från Halmstad högskola som ska presentera. Varsågoda. Tack så mycket. Jag heter Jörgen Johansson och det är Michel Thomsen här. Och Maria Åkesson har vi också med oss som sitter här när jag kommer att framträda lite senare. Vi har även en annan person som inte är med idag som heter Mats Holmqvist som är arbetsvetare. Så vi har blandat en kompott här med informatik och arbetsvetenskap. Jag är själv statsvetare där vi då får in den här politiska styrningen av de digitala systemen. Så vi har en tvärvetenskaplig ansats i hela projektet. Man kan säga så här att det syfte vi har haft med projektet är att undersöka hur arbetet med IT-upphandling genom att ta sociala organisatoriska hänsynstagande i beaktande. Alltså vi vill ha in det sociala, samhälleliga perspektivet på IT-upphandling och vi befinner oss då på skolans område. Hur ska man kunna skapa legitima och användbara IT-system med hänsynstagande till arbetsmiljön? Och det finns två frågeområden som vi har borrat i. Det första, att försöka förstå hur man kan utforma och upphandla. Vi har följt ett upphandlingsprojekt kring nya IT-system på skolans område. Vi ska strax komma till det. Men också då hur man kan införa och implementera det nya IT-systemet. För att då med syftet att förbättra arbetsmiljön på olika sätt. Man kan säga då att vi har haft ett följeforskande ansats. Vi har från början var det Kungsbacka kommun som kom till högskolan i Halmstad och frågade om vi inte skulle kunna vara med och ge forskningsstöd åt ett upphandlingsprojekt som de diskuterade och ville behandla. De skulle nämligen ta ett nytt grepp om att handla upp ett nytt IT-system för skolans område eller att i alla fall förnya och förändra, förbättra IT-systemen på skolans område. Allt från förskolan upp till vuxenutbildningen så med behov av detta. Och så satte Kungsbacka kommun igång ett projekt som kallas för projekt användbar. Och det ligger ju i detta att försöka göra systemen användbara i olika avseenden. Och det gäller som sagt IT-utveckling på hela skolområdet. Och i Kungsbacka kommun så arbetar man med två förvaltningar. En för förskola, grundskola, en för gymnasieskola, vuxenutbildning. Där det också finns två politiska nämnder som hör till detta. Och vårt arbete var att lansera ett följeforskande projekt. Där vi arbetade med vad vi kallar för två lärloopar. Vi började projektet med att göra empiriska studier i Kungsbacka där vi tittar på dokument. Vi gjorde ett antal fokusgrupper med personal, allt från lärare, rektorer, administrativ personal, chefer och andra för att dokumentera och belysa vad är arbetsmiljöproblemen och vad är behoven inom IT-utveckling på skolans område. Vi sammanställde dessa. Och vi höll ett analysseminarium med chefer, med personal, pedagoger och andra för att diskutera vad kommit fram i våra studier. Och utifrån det så skapade vi en rapport som sen låg till grund för fortsatta empiriska studier i en andra lärloop där vi gjorde på samma sätt nya empiriska studier. I den andra lärloopen gjorde vi också en enkät till personalen vid utbildningsförvaltningarna om digital arbetsmiljö. Sen hade vi ett nytt analysseminarium. Så hela ansatsen har varit att med mycket nära samverkan med Kungsbacka kommun i det här fallet. Vi har haft regelbundna möten med de som har lett det här projektet och vi har så att säga försökt förstå det här på djupet på olika sätt. Det här blev ju också en väldigt kortfattad presentation. Jag har gjort en slutrapport och det finns de här analysrapporterna som vi har gjort finns också att läsa. Med mycket intressanta saker utöver det vi kommer att säga här. Man kan säga att vi menar nog att digitaliseringens betydelse för arbetsmiljön är förhållandevis outforskat område. I vart fall när vi pratar djupstudier, vad som händer på djupet i olika organisationer och vad det här betyder för de anställdas arbetsmiljö. Och man kan väl säga så här att ett huvudspår, en huvudslutsats
är att det finns en övertro, skulle jag vilja säga, bland policyskapare och systemförvaltare på att IT-systemens användbarhet, ni hade ju också det begreppet, användbarhet är någonting i sig viktigt. Alltså att det är bara systemen, har man god funktionalitet, kan man översiktligt, är det lätt att klicka på olika knappar och finns det olika finesser, ja då leder det i sig självt till en god arbetsmiljö. Och det var utgångspunkten för det här projekt användbar i Kungsbacka. Det är just projekt användbar. Man definierade dock aldrig riktigt vad man ville uppnå med arbetsmiljön. Hur arbetsmiljön var tänkt att förbättras. Utan man såg det, som jag tror många gör, att får vi en IT-utveckling som är användbar, då får vi också automatiskt en bra arbetsmiljö. Vi skulle vilja säga att IT-systemens användbarhet är naturligtvis nödvändig. Man kan inte ha oanvändbara system, det förstår vem som helst. Men det är inte en tillräcklig förutsättning för att vi ska få en bra arbetsmiljö. Man behöver gå djupare än så. Man behöver problematisera det här mycket bredare. Och den enkla anledningen till detta är ju att man kan ha aldrig så användbara system. Men förstår inte personalen vad man ska använda systemet till, så är det helt meningslöst. Och så uppfattar i det här fallet professionsgrupper i skolan, både rektorer men också lärare, att här kommer det system som man kanske inte alltid förstår finessen med. Alltså, här ska det rapporteras in varje morgon på förskolan hur många barn som har kommit och hur många barn som går. Och man ska jobba på det sättet. Det fungerar utmärkt kanske. Det finns en hög grad av användbarhet, men personalen är inte riktigt med på noterna. Varför ska vi göra detta? Så att vi menar här att övergripande slutsats är att IT-system i komplexa organisationer som skolan är måste bygga på ett långsiktigt utvecklingsarbete på olika typer av djupstudier av hur detta fungerar. Och jag ska bara precis också säga, jag släpper in Michelle här, att på det mycket på ett övergripande plan så är det viktigt att vi har här till exempel pratat om skolans digitalisering. Det är ett sånt här politiskt område som har hamnat högt på den politiska dagordningen. Det tog visserligen ett par år innan Jan Björklund, han var utbildningsminister, fattade det. Va? Men sen när det kom så slog det igenom. Vi har fått planer på Skolverket, strategier hos SKL arbetar på ett medvetet sätt. Vi hade digitaliseringskommissionen som mycket starkt talade för frågor som rörde skolans digitalisering. Och ska man då få in det i ett policyperspektiv så behöver man i en kommun i det här fallet, för att kunna utveckla en framgångsrik IT-upphandling, så behöver man ha en politisk styrning, en politisk debatt, demokratisk förankring. Man måste få legitimitet och kraft i det. Fanns inte, visar våra studier i Kungsbacka, det var tjänstemännen, förvaltningarna, som ganska, i en ganska snäv krets skötte det här arbetet. Vilket inte är bra, menar vi. Det behöver också betonas med delaktigt inflytande för de anställda. Där linjeorganisationer, de här stora organisationerna har en viktig roll att ständigt ta upp detta. Att nu håller vi på med IT-utveckling. Hur kan vi skapa delaktighet, inflytande, öppna diskussioner kring detta bland personalen? En stor utmaning som hela tiden försummas i den här typen av organisationer. Sen en annan intressant principiell fråga som jag tycker man borde utforska än mer. Alltså hur ska man balansera den här kraven på systemdisciplin? Att man kan med IT-systemen styra och man kan också få tillgodose olika typer av behov. Analyser av verksamheter, kvalitetsarbete, olika typer av enkäter som kommer till personalen hela tiden. Det skapar en sorts behov av också att rapportera, att arbeta med en viss typ av systemdisciplin. Men sen å andra sidan så har vi professionsgrupperna som har sina intressen. Att lära barn skriva och räkna eller personalen i äldreomsorgen som vill vårda patienter eller läkarna som vill bota de sjuka. Vad det nu är för att det finns ett sorts professionsbaserat utrymme som är väldigt viktigt. Och vi kan då se i Kungsbacka till exempel att man, trots att man vill få en viss typ av systemdisciplin, alla kan inte jobba med allting. Någon karaktäriserade systemanvändningen som lite av Kiviks marknad. Va? Man gjorde lite vad man själv ville på olika håll. Det måste såklart finnas en viss typ av disciplin. Samtidigt måste man ändå ta hänsyn till professionsgruppernas betydelse och intressen i detta.
Den balansen, den är svår att göra i olika sammanhang. Så då tror vi också att man måste skriva fram tydliga, konkreta, långsiktiga modeller för hur det här ska göras. Och då blir det naturligt lämna över till dig. Ska jag bläddra? Känns mig lite forcerad här. Det är mycket att berätta som på kort tid. Ja. Varsågod, Michel. Mm, det här får man ju kanske svårt att leva upp till. Här är några tankar kring det här som vi kallar för tankar just nu. Vi hade sådana sessioner med våra, vad ska vi säga, med våra kontaktpersoner och rektorer och andra. Vi ställde frågor till dem ibland, funderingar. Istället för att, vad ska man säga, istället för att kritisera så kanske man ställer frågor. Hur tänkte ni kring det här och så? Och det här är baserat på funderingar. Så det här är några funderingar kan vi kalla det för. Mm. Vi kunde konstatera att det finns definitioner av digital arbetsmiljö. Ett par stycken. Men de är inte så lätta att agera på. Man får operationalisera dem. Men vi tänker att om man hade... Vi har stulit det där ordet från en professor i vårt ämne som heter Göran Goldkull. Man pratar om handlingsbara system istället för användbara system. Det betyder att man kunde göra någonting med systemen. Och hade man en handlingsbar definition av digital arbetsmiljö, då skulle man kunna, som det står här, stödja systematisk ledning, planering, kontroll och uppföljning av arbetsmiljö. Och så fortsättningsvis. Så tittar man på arbetsmiljölagen så ser man att det går ganska bra ihop. Så det är klart att en definition, definitioner kan ha olika syften, men vi behöver också definitioner som ger oss hjälp. Kan man säga. Och det får man inte riktigt av dem som finns, tycker jag. Mm. Jag kan hoppa vidare bara så. Och sen har vi grundat och funderat på en definition som skulle kunna vara någonting i stil med det system av digitala resurser en arbetstagare använder eller påverkas av när verksamhetens arbetsuppgifter ska utföras. Vi tror nämligen att man måste röra sig från enskilda system och titta på systemmiljöer. Det där användbarhet blir ett problem. Om man tittar på ett enskilt systems användbarhet så förstår man ganska snabbt att arbetsmiljön kan bli dålig om det här systemet inte fungerar så bra med andra system. Plus att idag har vi många artefakter, mobiltelefoner, plattor. Alltså vi är i något slags ekosystem av digitala resurser. Och de här systemen bör man förstå. Och då tänker vi att när det finns en god överensstämmelse mellan digitala resurser och arbetstagaren och arbetsuppgifterna, då får vi den digitala arbetsmiljön. Det är då den föds eller skapas i någon bemärkelse. Så det är ett helt annat perspektiv än burkar, användbarhet och så vidare. Vi befinner oss här inne idag, har vi massa exempel på att vi är i det här systemet. Mm. Och sen, vi har ju då tagit del av ett antal föreläsningar och även sådana som Telia Connect och sånt och lyssnat på många föredragshållare. Och liksom det här med digital transformation och samhällets digitalisering och så. Det är ungefär som att det faller i huvudet på oss. Det är bara någonting som händer. Liksom. Vi är maktlösa offer. Men faktum är att allt det här upphandlas och vi upphandlar det själva. Och de här upphandlingarna, de kan få ganska grava konsekvenser. Och folk har inte riktigt respekt för komplexiteten i upphandlingar. Alltså jag vet inte hur många, nästan vartenda projekt jag kommer i närheten av, eller vi kommer i närheten av, så får jag höra att ska det vara så förbannat svårt? Och så tycker man liksom att det vill bara göra si och så. Eller så jag menar, vi har 60 års erfarenhet av IT-utveckling. Och det är fortfarande så att man nästan en gång per år läser om något sånt här fiasko. Va? Så komplexiteten i de här satsningarna är underskattad och det är ingen som gräver tillräckligt i det heller, skulle jag vilja säga. Och därför tycker jag att man får lägga ner offermentaliteten och vara mycket mer alert på att vi faktiskt är med och upphandlar det här, det som sker nu, tycker jag. Nu säger jag ja, det är ju vi då, förstås. Mm.
Sen är det så att digitala, alltså digital teknologi har lite speciella egenskaper. Det vill man alltid säga om man arbetar inom ett fält själv. Men det är faktiskt så att IT skiljer sig på flera sätt från andra teknologier. Ett exempel är det att om man ställer en dator här så har man kanske en arbetsmiljö. Men om någon programmerar om operativsystemet eller applikationerna vi använder eller lägger till internet som funktionalitet så finns det inga gränser för det här systemet. Eller hur? Är man pilot och ska flyga med sin... Man har alla manualer så på en iPad och de har gjort en systemuppdatering så kanske inte den här iPaden ser likadan ut. Det förändrar arbetet radikalt trots att den fysiska arbetsmiljön ser ut som den gjorde när man kom. Det finns ingenting liknande helt enkelt då, på det sättet. Och då, så det kan verkligen bli snabba och genomgripande och felaktiga förändringar. Ibland blir det också så att folk dör på grund av det. Eftersom vi litar väldigt mycket på digital teknik idag. Och det betyder att om man nu vill behålla sin arbetsmiljö. För det ska jag också tillägga. Det är väldigt näggande kring det här. Det verkar flera studier pekar på att folk är ganska nöjda med sina system ändå. Hyfsat nöjda. Det är inte total katastrof. Mycket är ganska bra. Systemen har blivit användbara och så. Det är inte så. Men det är också så att vi vet att det finns system som inte är så bra. Och som inte är så många är så nöjda. Men vi vet också att de börjar bli... De får ju sin inverkan på samhället idag. Så att de är väldigt viktigt att de liksom fungerar som de ska. Och vill man då behålla sin goda arbetsmiljö, då behöver man förstå att det här är system. Och sen måste man fundera på vad händer i en sån här systemmiljö när man gör någonting. Är ni med på hur jag tänker ungefär? Man kan inte tänka apparat längre. Sätter man upp en kamera, vet ni, då påverkar det folks beteende åtminstone första månaden när de kommer ihåg att det är en kamera, eller hur? Och det här var en sån, om man tittar på en organisationssystemkarta så säger det otroligt lite om arbetsmiljön. Och precis lika lite som ett system säger om arbetsmiljön egentligen. Mm. Sen, nu har Jörgen redan varit inne på det här, men det är nästan som jag säger en gång till då, men det blir lite som ett mantra när man pratar användbarhet, så tänker man på alla de här sakerna som då kännetecknar användbarhet. Nu är det här är lite uppdaterat. Tittar man på en nyare standard idag, en ISO-standard, så ser man att det är lite andra ord på saker och ting. Men vi kan ju se där att ett enskilt system är lätt att lära eller använda. Det innebär inte att systemmiljön är lätt att arbeta i. Det förstår ju alla intuitivt, eller hur? Att ett system... är lätt. Betyder inte att min miljö, om jag nu ska vara i fyra system, att det är lätt. Att det är effektivt betyder ju inte att om Excel gör det Excel ska, har ju ingenting att göra med om jag får en uppkopplingstid eller dålig svarstid att göra eller någonting sånt där. Det säger ju liksom ingenting. Om det är lätt att komma ihåg eller inte, jag kanske kan komma ihåg hur Word fungerar, men inte nio andra system då. Och så vidare. Och vår poäng här är att om man tittar på hur användbar eller hur man kan, egentligen kan man säga att man går från användbarhet till produktkvalitet, skulle jag vilja säga. Och om man tittar på en ISO-standard så ser man också att det finns saker som inte betonas nog, till exempel coexistence och interoperability, hur system fungerar ihop med andra system. Så jag tycker det blir väldigt mycket prat ibland om just det här med användbarhet, men Den här artefakten i det här systemet, hur fungerar det ihop? Det är det som inte alltid fungerar. Va? För jag tycker faktiskt att, nu ska jag vara lite radikal, jag kan tycka att god användbarhet är en hygienfaktor. Det är vad vi bör förvänta oss idag. Tyvärr så är design har fått lite illa fortfarande. Så är det. Mm. Och så här har det sett ut över åren. Va? Så här har vi tänkt oss lite grann. Automatisering, effektivisering, modernisering, standardisering, verksamhetsutveckling. Traditionella mål när vi har liksom IT-fierat eller datoriserat som det heter då. Och så tittar man lite grann på vad folk sa om det här när vi frågar om vad skulle du vilja lägga i god digital arbetsmiljö. Ja, att det är transparent, enhetligt, sömfritt, tillgängligt och så. Men även effektivt såklart. Och då kan man säga att det är en helt annan vokabulär
än de här traditionella målen. Då kan man säga att det finns ju arbetsgivare- och arbetstagarperspektiv på det här förstås. Men det vi menar här är att om man hade designmetaforen calm technology, att, det var, att tekniken var lite lugn och sömnfri, att den var liksom designad för att vara lugn och fin, då skulle man komma någon annanstans med designlösningarna än om man bara tittar på de här sakerna. Förstår ni hur jag tänker nu? Att det är väldigt lugnt. Tekniken finns bara där och stödjer mig. Det är en fin metafor som design åtminstone. Mm. Och sen försökte vi göra så att vi, man tar en standardiserad upphandlingsmodell då. Nu är det så mycket snack om att allt ska vara agilt och så itererat. Alltså agilt har sin grund i 80-talet när man inte tyckte att en linjär modell fungerar. Det är mycket gammalt i ny förpackning om man ska vara ärlig. Jag fattar mig själv, det mesta alltid itererat. Man har gjort lite omtag och sådär. Men man säger så här att vi tog en standardiserad modell som ser väldigt linjär ut. Och så funderar vi på, med våra erfarenheter från Kungsbacka på, då hur man skulle kunna tänka kring det här. Och då, det är väldigt svårt för att hinna läsa, men kan jag säga att man... Till exempel att man tidigt specificerar arbetsmiljömål. Jag vet att Prevent redan 2015 hade en notering om att specificera arbetsmiljömål. Det är inte så vanligt kan jag säga. Att man organiserar för delaktighet och medinflytande. Att man har med sig vilka är intressentgrupper som det här. I Kungsbacka var det ju enormt, alltså det var ju 5000 personer som påverkades i, om man skulle dra i sin förlängning. Plus då, jag kommer inte ihåg om det var elever och var elever och föräldrar med det? Det måste det vara. Nej, okej. Utan elever och föräldrar. För de är ju också användare av de här systemen. Det var ju en enorm grupp, ett antal personer som påverkades av det här. Och sen, så det här får man läsa i lugn och ro. Men att när man då gör test och så, att man fortfarande är noga med att se vad har hänt med arbetsmiljömål och hur kan det här, är det här acceptabelt för vår organisation? Och när man kommer ner här i användning också, att man förstår att det här är en systemmiljö som utvecklas och är väldigt dynamisk. Att man på samma sätt som man tittar på arbetsmiljö, att man nu, jag vet inte om det ska vara med IT-ronder eller vad det ska vara, men att man ser till och följer det här med återkommande reviews. Alltså är systemet likadant? Har vi fått nya saker? Fungerar saker som de ska? Pratar om den här systemmiljön man är i alltså. Och det kommer man nog behöva göra, för det blir inte direkt mindre digitala saker runt omkring. Alltså. Färre system. Alltså. Ja, det var korta drag.